Avtalsrörelsen handlar om att träffa löneavtal på ett sätt som bidrar till att förbättra samhällsekonomin, motverka arbetslösheten och stärka företagen. För att nå dit måste lönerna öka på ett sätt som säkrar och stärker vår internationella konkurrenskraft. Det gör jobben tryggare. Sveriges ekonomi hänger ihop med omvärlden. Hälften av allt det vi producerar går på export. Våra löneökningar behöver ligga på en sån nivå att exportföretagen kan konkurrera världen över. Deras internationella konkurrenskraft är avgörande för hela den svenska ekonomin. Takten på löneökningarna generellt måste kopplas till den nivå som sätts i den internationellt konkurrensutsatta sektorn. Exportföretagen anger takten för löneökningarna även i andra branscher för att inte samhällsekonomin ska komma i obalans och skadas. Om alla ställer upp på en gemensam takt för lönerna så flyter ekonomin på i ett bra tempo. Om någon försöker köra fortare än de andra kan löner och priser dra iväg. Exporten bromsas in och i värsta fall blir det en krasch med sämre konkurrenskraft och högre arbetslöshet som följd. I Sverige har vi prövat båda sätten att avtala om löner så vi vet hur det går. I 20 år var den fackliga konkurrensen hård om vilken grupp som skulle få störst löneökningar. Att ett fack genom konflikter tvingar till sig högre löneökningar än andra kan se ut som en seger. Men resultatet blev förlorad internationell konkurrenskraft och luft i lönekuverten. Den fackliga huggsexan ledde till en ond spiral av dyra löneavtal, devalveringar, ökade priser, låg tillväxt, svagare företag och ökad arbetslöshet. Vid mitten av 1990-talet hade löntagarna på 20 år inte fått lönen höjd alls när prisökningarna är borträknade. Med industriavtalet från 1997 bestämde vi oss för att istället följa den takt som den internationellt konkurrensutsatta industrin anger för löneökningarna. Och det innebär ett lägre men verkliga löneökningar. Låg inflation, lägre räntor, högre tillväxt, starkare företag och fler jobb. Lönerna har alltså ökat i lite lägre takt, men de har å andra sidan ökat på riktigt med nästan 60% sedan slutet på 90-talet. Och då är prisökningarna borträknade. Exportindustrins riktmärke för lönerna ger Sverige goda möjligheter. Om vi väljer att hålla takten och inte låter någon tränga sig före.